ska till Nordic Fighter. Behövde köpa lite vikter och ett par gummimattegolv. Vi har möblerat om på Hallsberg Atletklubb, så jag behövde ha pyssla till några grejer till där. Och det är så att jag har en gammal vän, Viktor Rosengren heter han. Jag gick fram till honom, vi gick gymnasiet samtidigt. Så var det en idrottslektion han hade, så satt jag på läktaren och snackade med en klasskamrat till honom som inte var med. Och så tittade jag lite där på kommer inte ihåg hur det var, men jag tittade så här, men den där killen, man såg, han rörde sig lite, han var lite välbyggd. Vi var ju liksom 16-17 år, så vi var inte bultar, men stack väl ut lite i alla fall. Och fick höra att han styrketränade. Och han körde lite styrkelyftsträning. Så jag gick fram till honom rakt upp och ner och sa, hej, jag heter Josef Eriksson, han visste vem jag var. Wow, redan då, 2009. Vi gick på samma skola och jag lät väldigt mycket ur den väsen av mig. Men då sa, jag tycker du ska börja träna, så vi bestämde väl då. Sen typ om det var samma vecka så tränade vi tillsammans. Och sen dess har vi hängt ihop en del, tävlat en del och har lite. Men han har börjat jobba där som säljare, så vi har skrivit lite nu. Och generellt sett, så vi har ju varit goda vänner många år nu. Sen så 2009 som sagt. Och så sa jag, han är i jättegod form. Han har ett Instagram nu, han har liksom, han är inte någon sån här som håller på med Instagram och sociala medier alls, ganska anonym person. Han har skaffat en lite coach by Victor, sitter inne på en väldigt god fysik, tränar folk också, liksom försöker få dem att vara mindre. Typ jag skulle vara väldigt behov av en sån person som är ganska fet och övergödd. Men i alla fall, och så såg jag han körde chins något pass. Och så tänkte jag, men vi körde så mycket chins när vi var yngre. Vi körde jättemycket och vi tänkte att vi skulle tävla i Fitness 5 och chins SM och sånt här. Vi gjorde aldrig det, och det där är någonting som jag ångrar jättemycket från den tiden egentligen, alltså innan jag var 20. Mycket saker jag var ganska bra på, men jag ville hela tiden bli lite bättre. Det där klassiska när man vill tävla i någonting, man vill inte tävla förrän man är bäst eller bättre än vad man är. Och man blir ju aldrig bättre än vad man är när man hela tiden ska bli bättre. Eller man når ju liksom, man kan alltid bli bättre, och då nöjer man sig inte. Och det ångrar jag jättemycket, sådana där chanser som jag inte... Att jag liksom inte tävlade och gjorde ett resultat jag kanske var missnöjd med då, men idag hade jag varit glad med. Sån sak som löpning också, när jag sprang mycket mer. Så nej, det är något jag ångrar jättemycket. Men jag såg att han körde chins, och så sa jag till honom att, men du, jag kollar här nu, Fitness 5 har en online-tävling. Och den här månaden, mars månad, det här kanske inte kommer ut i mars, men det spelas in i mars, då är det chins. Och jag tycker du ska köra det. Så snackar lite om det där. Och så, ah, nej, men jo, och så men jag kommer här om det är imorgon eller övermorgon när vi nu pratar. Och så gör vi det här. Och så skulle jag få han att köra chins då. Och tvinga på honom att göra det. För han var tråkigast av oss. Så mycket man skulle ut, när vi bara utmanade varandra på gymmet var det tråkigt. Vi vill inte haka på när vi andra som är på. Men så nu ska han göra det. Och då så tänker jag, när jag ändå sitter liksom alltihopa. Och jag snackar, och jag skulle göra 30 chins förra. Men och det är, man är den här som inte tävlar, som snackar mycket och ska göra det och det. Men om man tävlar, då är det resultat. Och är resultatet klappruttet, ja men då är det klappruttet. Jag är ganska obrydd, har blivit mer och mer. Alltså jag vet, det var ett SM 2014, då gjorde jag kom sist. Jag var inte sämst, men jag var skadad. Men jag tänkte, skitsamma, jag tävlar. Jag har åkt och gjort många tävlingar när jag var skadad. Och det har till och med lönat sig orimligt mycket några gånger när jag tänkt bryta inför. Men en gång fick jag en EM-medalj som jag inte borde ha fått. Men liksom allt bara, jag hade bara, allt blev rätt för mig. Det blev dåligt för andra. Men jag tänkte också med den här tävlingen. Jag kommer ju vara jättedålig av flera anledningar. Men jag tänker, det är skitsamma. Det skulle vara skönt om i alla fall jag 10 chins. Nu får jag se, gör det ont, då kanske det bara blir en. Men jag kommer anmäla det här resultatet i alla fall. Så får det stå Josef Eriksson en chins. Och sen tänker jag så här också, den som sitter och håller i kameran nu, det är min lillebror. Som är betydligt starkare än vad jag är. När jag var i hans ålder. Jag tror att jag har mer muskelmassa än vad han hade. Han har mycket vinklar och teknik. Han är en bra tränare som har hjälpt han. Men han har också gått ner i vikt nu. Gått ner i chins. Han har gått ner en del i vikt och kört en del chins under den här perioden. Så det kan vara så att för första gången någonsin är min lillebror bättre än mig i chins. Mycket av att han har fuskat genom att gå ner i vikt och tränat. Och jag har inte tränat och blivit tjock. Hur som helst så är det ju liksom, slår han mig så slår han mig. För som jag säger, Fitness 5, det var något som var väldigt hett för 10 år sedan och lite mer än 10 år sedan. Det var något jag och Viktor då, Rosengren, vi tittade på, vi höll koll på de som var duktiga där. Vi kollade på resultaten, vi försökte jaga resultaten, vi var ganska duktiga. Och då ska jag säga, då tänker man, okej, vad är duktiga chins? Det vi gjorde, det var att jag var alltid lite bättre än Viktor chins, det vill jag hävda. Han får säga sitt om det när vi träffar honom. Men jag tror jag alltid låg ungefär två chins före.
Och gym jeans, ifall man ser lite fula med lite för mycket kipping. Så det vi alltid var noga med, det var utlåst armbåge och hakan över. Men sen kom ju kippinget med benen. Och då gjorde jag 30 som mest. Och som jag har fått tävlingsgodkänt av en domare i, vad heter, på träningspass, så är det 28 jag har gjort som mest strikta. Så det är en siffra. Viktor skulle jag väl säga, han gjorde väl kanske 20, på den tiden, han kanske är ännu bättre nu. Han gjorde väl 27-28, kanske fulkin. Så sen tror jag att någon gång när jag dömde honom så var det väl 25 strikta, jag är ganska säker på att han fick med. Så nu är det stoppskylt, jag måste ha koll på bilarna här. Men ja, det är väl där vi ligger. Jag har ingen aning om vad han kan göra nu. Men det ska bli kul att se. Så vi, ja, vi åker mot Nordic Fighter och så ser vi vart det landar. Jag ska ta med och stå i. Fast jag är så mycket fetare än vad du är. Som alltid nästan. Fast det kan ha funnits någon period i gymnasiet där jag var hårdare rent. Inte bara smal utan hårdare. Kanske det. Jag tror att hösten 2010. Mm. För då var jag kvar i 75-an och dyker upp 83-an och tävlar mot Jamal. Ja just det, precis. Ja, det var lite rund ett tag. Det var lite rund, men det var väl, men vi var ju, eftersom när man väger så nära 70 kilo som vi gjorde då är man ju hela tiden bara, man är ju bara 1,5 kilo från att vara fet. Ja, precis. Man är att spela med. Men du är ju en himla form nu, mer än, och du är ju en konstant bra form. Så du lider inte av det här, va? Nej. För jag tror att alltså, det är skillnad annars om du har gått ner i vikt och tibba pangbom. Jo, precis. Men det är så, nej, det, utan, ja. Jag väger ju 82-83 någonstans. 82-83. Ja, lite småmjuk, men inte stenhård. Får se vad småmjuk är. Ja, ja. Det är ju efter mat också. Ja, du står precis här och skäms. Men jag skrev till dig, jag skulle behöva vara viktigare, det är därför jag har pratat innan. Och så skrev jag, sen du började jobba, vi kom med gamla kompisar. Mm. Så vi har gjort mycket kul. Kommer jag bara jättesnabbt att tänka på när vi åkte hem från Karlstad och var berusad. Du var skit. Jag hängde med huvudet mellan kameran. Jag är skitsamma. Vänta, var det där vi var uppe hos Simon Smedberg? Simon Smedberg och Tobias Nygren, som också, de har ju faktiskt tävlat i kins och sånt här på riktigt. Ja. Och det är ju det med att, det höll ju vi på med. Och tänkte ju tävla i kins och fitness five och sådär. Gjorde aldrig det. Nej. För vi skulle alltid bli lite bättre. Ja. Vi har ju varit aldrig lite bättre. Nej. Vet du vad kins du gör nu? Vad du kan göra? För jag såg att du körde kins. Det var därför jag sa, men du ska tävla i fitness five, kör kins nu i mars. Mm. Så nu ska du tävla i det. Alltså, jag tror att tyvärr så är det, kommer det bli kämpigt upp mot 15 någonstans. Tror du? Nej, jag kommer ju kunna kräma ur några fler reps, men på riktigt 15? 20, ja. Det tror jag. Det var det. Då är det alltså sämre kins nu än när vi var, alltså, ja, gick i gymnasiet. Vi var ju ganska, pratade om hur bra vi var. Men jag sa också, där får du, jag sa att jag var alltid ett par kins bättre än dig. Det var det, för du gjorde 30. Jag gjorde 30, alltså i, på gym, när vi var på gymmet. Precis, ja. Och jag tror du gjorde 28 någonting. Ja, du var precis. Och det var, men vi gjorde ju mycket sådana här pass där vi skulle göra så många kins vi kunde på en timme tillsammans. Ja. Det var då jag hade sönder händerna och fick ha gymhandskar. Ja, kommer du ihåg det? Och jag tänkte ju att, ja, vi pratade om det där vi skulle tävla i kins och allt. Allt vad man kanske nu önskar att man tävlar i då. Mm. Kan du inte känna det? Varför var vi inte med på fitnessfestivalen och jo, körde kins? Visst, absolut. Det hade varit skitkul egentligen. Och då tänker jag att, men jag kör kinsen med dig idag också. Ja, du gör det. Och jag är ju inte i någon skick för det här. Jag är ju fet. Och jag har ju varit skadad i superspänning, jag har inte kört chins på 2 månader. Nej. Jag kanske inte heller, så här att sjukgymnasten jag har pratat med har ju sagt att jag inte ska köra chins. Men jag tänkte att jag gör en, och den filmar vi. Ja. Gör den ont, då har jag resultat 1. Ja, okej. Okay. Men chins är också en sak jag har en tendens att överprestera i när det gäller. Precis. Så jag tror att, och vi ska göra dem strikta. Och det vet vi ju vad tävlingsstrikta är, så vi kommer att kolla det allt uppe. Men jag ska även, min lillebror som står och filmar, ska också vara med. Ja. För att om han någon gång har kunnat slaga mig i chins, så är det nu. Ja. När han har gått ner i vikt och han har tränat det. Så det är också, liksom, och det blir så här, man kan snacka, men så gör, man kan snacka hur mycket man vill. Och det gör ju folk, ofta sådana som inte tävlar i någonting. De har väldigt mycket åsikter att säga om. Och, men nu ska vi göra det här, så alla de här om och men, de spelar ingen roll när vi är klara. Så, nej, det är det. Så det är ju verkligen så att skicka in det här till Rookie Vestid. Oh. och så avslöja. Sen är det så här, jag såg också att när vi ändå gör det här, för vi betalar en startavgift på 250 kronor till Fitness 5 för att göra det här. Men då kan man ju med på allting. Man kan ju allt eller inget. Ja, precis. Och i maj så är det dips. Så vad tror du om det? Ja,
då får vi haka på den. Kör du dips någonting där? Nej, du har inte det var kört... länge sedan. Det var på hak. Precis, på hak. Jag har provat någon. På gamla hak. Och det var då jag körde dips också. Ja, precis. Och det var väl aldrig superbra i någon av oss. Jag var väl, eftersom jag hade bänken, men aldrig. Jag gjorde den nu, vet du. Du vet, jag hoppade upp här och kände. Jag gjorde två stycken med jackan på. Men alltså, det är ju inte så jag känner att jag skulle kunna göra 50 som jag nej, gjorde. Precis, det är lite obekvämt. Det gör ont i axlar och... Men ja. Vi kan se, vi kanske tävlar mot varandra totalt. Dips och chins, vem som är mest. Du har ju ett väldigt... Du är ju mycket lättare. Jag ligger lite... Jag tror att du skulle kunna få stryk av? Dessvärre så har du ju missat sig tidigare. Men i chinsen, jag tänkte ju att du skulle göra så många, men ja. Vi börjar värma upp. Och så ser vi vart det landar. Vi tänker på om du ska tvinga av mig tröja. Nu står det Viktor här och ska tvinga. Han sa att jag tänkte att jag ska behålla kläderna på. Ställ dig på vågen. Skäms inte. Har du stått och sagt här 82,1 väger du. Det var en lättviktare. Nu funderar jag på man behöver. Det är ju chins. Måste man väga för den tävlingen? Jag vet inte. Jonathan. Och 9,5. Ska jag behöva ta mig på kroppen? Nej, men det är ju så att det är ju inte mycket skam jag har kvar. Nej, precis. Nej. Du större du mår så nu. Du har aldrig haft. Vad är din uppfattning? Om vi säger gymnasiet, kanske känsligaste tiden. Brydde jag mig mycket då, tycker du? Nej, jag har ett ganska... Titta här nu, 107. Vad står du? 107,8. Det är härligt ändå. Ja, men vad fan. I mitt försvar, jag har ju ätit också innan och skor och ja. Man väger 104 och 9 då. Vad sa du för någonting? Brydde mig gymnasiet? Gjorde jag det? Nej, men jag minns en tågresa upp till SM i bänk. Ja, det var hem. Hem var det, ja precis. Vi satt med hörlurar och du sjöng för hela tåget. Det var ingen mer som hörde musiken. Ja, just det. Ja, men då ska vi, just nu tog jag på mig, det ska vi inte göra. Nej, vi ska ju. Ja. Oj. Vad... Ah, jag var det. Ska vi reda ut det där? Jonathan. Ser rätt ut i den här. Nu känner jag lite i den här gången. Jag får väl sluta om det är för ont. Men ja, nu kan jag köra och fått ett resultat. Ja, det är superspel. Jag körde en sälra och ryckte tag. Yes, och då har varit den. Men du, det räcker för dig nu. En sån här finnig prepp tonårsrygg. Ja, nu är det väl inte så mycket mer att orda om hoppas på. Nu så, sanningens ögonblick. Ja. Fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton, åh vad lätt, tjugo, kom igen nu, rätt upp bara, hiss, 21, 22, kom igen. 23, 24, 25, 26, 27, gör du två till så kommer det vara all time BB garanterat, 28, vi kan säga att du gjorde 27 då när du var 17. Ja, precis. Nu vet jag ju inte, vissa kan ju gå bort för att skjuta fram benen. Ja, men jag vet ju inte vart de började ta bort dem. Så det spelar ingen roll, så det vart ju 28 minus de där romarna. Men det är fortfarande 28. Precis. Det är ju i alla fall garanterat dubbelt så många mer än vad jag kommer göra. Tror du det? Det ska vara strikt och jag är inte... Ja, jag vet inte. Vill du köpa det? Jag kan köpa det. Ja, ta lite sånt här. Har du något att slå? Vill du att jag räknar samtidigt eller? Ja, det kan du göra. Ja. Om du hinner med. Yeah. Håller du han här också? Så du får inte svinga så mycket nu, utan försök rakt upp och ner bara. Ja. En. Två.
3 4 5, raka ben, spänn benen och tryck tårna upp mot takkanten så är det lättare. Kom igen. Ända upp. Ja, hur många vart det som är hakan över? 5. Ja, det ska vara ett slå i alla fall. Jag vet inte, det var kanske du hade att slå med. Ja. Men då var du riktigt kass nu. Men var det mycket jobbigare att stickta? Ja. För det jag gör, det jag sa nu, det jag brukar göra för att inte vara, det är att jag liksom flexar benen uppåt för att ha dem på kontroll. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Du slår över. 11, 12, 13. Kom igen. 14, ja. 15. Jag börjar göra lite ont. Ja. Jag kände att alltså, jag hade kunnat, jag kände, ju mer jag kom så, ju mer började jag dra med den. Ja, men jag gjorde ju mer än jag trodde. Absolut. 15. Jag gjorde lika många som du trodde att du skulle. Ja, just, men tror du att de var striktare allihopa? Ja, dina ja. Ja. Mina. Ja, det kan vi. Det är den minst charmiga posen man kan slå. Det är fel tänkt. Men ifall jag vill se ut så här som dig, ja. Vad gör jag då? Då håller du lite koll på kosten. Ifall jag vill kontakta dig, vart kontaktar du då? At coaching by Victor på Instagram. På Instagram? Amen. Eller kolla in min hemsida, coachingbyvictor.com. Ja. Och det Victor har, som jag säger, vi har tränat tillsammans i 12 år, så han kan ju träning också, för du håller ju kost och träning. Ja, båda. Precis. Så kan man göra en bli bra kins också. Det kan hända. Alltså, det kan väl hända? Ja, det kan hända. Han har alltså 28 kins, det har du inte gjort på över 10 år. Nej, precis. Det var länge sedan. Ja, det var bara... Men visst blir det i kins, tycker jag. Det är någonting, alltså kins, det är en sån här väldigt sak. Så fort det blir tävling, då kan jag leverera. Ja, precis. Alltså, leverera utifrån mina fönster. Exakt. Och då är det överstöket i alla fall. Ska vi se vart vi landar i den här tävlingen. Så får vi kanske återkomma till dipsen om 2 månader. Precis. Vad tror du att du kan göra där? Kommer du träna dips nu då till dess? Ja, men det får jag försöka göra lite. Ja, kanske jag också ska försöka leverera. Men det är det jag känner också med det här. Det, jag känner att fitness, som jag säger, vi ville ju tävla fitness fight när vi var i hans ålder. Precis, ja, men det gjorde vi aldrig. Nej. Men nu gör vi det där, även fast det inte på riktigt. Ja. Och även om resultat, nu gjorde ju du bra resultat, men jag känner även om jag är fet och gör dåliga resultat, så det är mer värt. Så som då ville man ju bli bättre, ja, hela tiden. Precis. Och kunde inte tävla för att man skulle bli bättre. Mm. Nu känner jag ju så här, det gör ingenting. Det gör liksom, det spelar ingen roll. Nej. Var spontant. Ja, det är mycket roligt. Och du var hopplös att få med på spontant tävla på gymmet. Mm. Det var roligt. Det var jättetråkigt. Ja, det är sant. Men det är mycket. Det är mycket spark i dina. Oj. Du har inte skett på det där.